Vem bryr sig om bilarna? Åh fan vad snabbt det är. Åh fan vad det är. Det här är någon som har stakat det redan. Vad fan? Över hela Vitors. Aj, jag lägger en bara. Ja, fan. Ja, det var kul alltså. Det är en god. Nu då. Aj, fan. Ja, där.